Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till en till del på Happy Wheels. Det var ett tag sedan jag körde nu. Det ska inte stoppa mig från att göra det jag älskar. Mark Twain. Nej, han sa inte alls det. Men han kunde ha gjort det för han är en författare. See Inside a House av Chubbs the Fatty. Okej. Låter ju kul. Jag sorterade på en US och ni inte märkte det. Det var ganska kul senaste gången jag gjorde det. Så, washroom. Det är här man förvarar sin tvättbarn. Det är här man tvättar. Vad är det här? TV? Ja, trodde man kunde ta sönder de där stolarna. Eller inte ta sönder, men åka på dem åtminstone. Minst lika kul. Okej, nu kör vi. Alltså, jag måste erkänna att min stil där när jag åkte upp för trappan var ganska nice. Bedroom. Utan någon säng dessutom. Väldigt bra. Vad är jag? Alltså. Keep going. Okej. Jag börjar bli lite nervös över vad som kommer hända. Men coming here. Va? Coming soon here. I want the harpoon run now. Jag är ju sugen. Hardcore. Av Ricky the Beast. 1, 2, 3. Try it or die. Va? Okej, vi kör cykelmannen igen. Jag tycker han är ganska allround människa. Shit, hörde du? Aj, oj, shit, det var en mina där. Och min röv är blodig. Aj. Oj, ah. Jag lever inte. Jag kunde ha levt, men det gjorde jag inte. Testa någon annan, lite roligare. Hon här. Nej, hon där. Inte han. Där, nu kör vi. Hon är med en ett barn dessutom. Oh shit, förlåt hörru. Aj. Åh, det är bara det jag har kvar nu. Shit. Nej, pojken funkade som ett lockbet som typ sköt upp i luften. Gud vad coolt. Ja, det var lite coolt att få hålla med om. Varför börjar de aldrig? De spanar alltid när de gör sig. Typ lutar sig framåt. Okej, det här gick inte bra. Vi måste fokusera. Fokusera, sa jag. Jag sa inte, och värre. Oh shit, aj. Au. Det här är svårt alltså. Och bättre, barn. Eller mamma. De missar mig. Shit, jag tror jag dör. Aj, nu är jag verkligen död. Jag kanske borde testa någon annan. Se här vilken som är bra. Bättre lämpad. Testa gräsklipparmänniskan. Okej, nu kör vi. Okej. Det gick inte mycket bättre kan man ju säga, men det var ju tredje gången gilt som man säger. Som sagt, tredje gången gilt. Det här går bra. Aj, till i huvudet. Jag lever inte. Finns det ingen bra? Shit alltså. Du där. Ni två, nu kör vi. Okej. Shit, jag lever, sliter loss. Aj. Det här är omöjligt alltså. Testa att köra flygtaktiken här, så det funkar. Oj. Oh shit, det funkar. Aj, det funkar inte. Testa det igen, oj. Måste bara ta bort musen där. Det är inte kul att ha den mitt i skärmen. När man gör sånt här. Aj. Det här är omöjligt. Jag förstår inte. Varför gör man en bana som inte går klara i min fråga? Jag är klar med ganska bra då. Shit alltså. Oj, inte du. Shit. Då har jag chansen. Kom igen. Och så upp där. Det är inte så svårt. Det är bara att åka lina upp. Åka linbana. Kom igen. Nej. Inte rumpan. Den är jag rädd om. Men du. Jag kanske kan använda den där som en liten trampolin eller någonting. Vi testar det. Okej, nu kör vi. It's now or never. Yes! Look at my skills, bra. Okej, om jag kan... De här gillar inte jag. Det här är inget kul. Shit! Jag vann! Cykeln blev lite demolerad, men det gick bra i alla fall. Don't move, number one. Av Kakaha 2014. Låter ju kul. Don't move alltså. Men vilken gubbe ska jag ta då? Det brukar vara olika för...
Ser ut som en käpp. Det leder mig till att jag ska vara gubben då. Okej, det var han jag skulle vara. Han passar ju bäst in, kan man säga. Ska det här leda mig vart, eller vad? Kom igen. Vad är poängen? Det blöder. Han flyger. Åh, shit! Det fortsätter! Nej, vad coolt. Jag trodde det var slut här. Det var bra. Då så. Då är det bara att... Åh, shit. Ja, jag vann ju inte direkt, om man säger så. Bra försök du. 99% impossible. Impossible. My first level, but leave five stars. Jag förstår inte varför ingen som gör Happy Wheels barnet kan engelska. Det förvånar mig faktiskt. Ja, man ska nog vara den där. Pogo man. Pogo ga. Hell ja. Okej. Nu kör vi. Åh, shit alltså. Nej, vad nära. Det var nära, det får nog vara med. Oh, det där var inte nära. Det laggade typ när jag kom upp hit. Nej! Vad är vinnarsignalen? Jag tycker ändå att man borde ha en sån där vinnarsignal när man klarar en sån där. Lever jag ganska gång? Jag lever inte. Nej, tänkte väl det. Då är det väl därför. Förmodligen. Testa det en gång till. Men var tog han vägen? Där är han. Varför var jag tvungen att välja om han för? Det var ju väldigt onödigt. Oh shit. Oh shit. I'm not alive. Animal. Nu testar vi even. Oh. Det är bra du. Kunde ha gått, men nej. Åh, vad snyggt. What? Jag åkte ju in i golvet. Och så åkte han igenom. Den. Oj, jäklar. Jag lever, men jag vann inte. Okej, då finns det ingen sån där vinnarmatta. Shit, det hade varit kul om jag hade vunnit. Hilarious, don't move. Hilarious, okej. Okay. Jag bara kör. My leg. Oh, my other leg. This is not going well. Oh, shit. You thought you were going fall? You were going fall? Oh, shit, vad mycket text det var samtidigt. Jag hinner inte läsa allt. Oh, ja, den var verkligen hilarious. Impossible of Latin Gamer. No es tan impossible, pero es corto, eso es lo bueno, ja. Ha ha ha, menar jag. I spanjol. Kör cykelmannen igen, antar jag. Han brukar vara mitt första val i dessa situationer. Minor! Kör det bättre. Oj! De är inte roliga när de sprängs, måste jag påstå. Oh. Hur klarar man detta då, hade du tänkt? Oj, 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 jag lever! Jag vann! Det var ju inte impossible. Du ljuger för mig. Super Pogo Jump. Thanks for playing. Av KQ 2013. Oh. JB. If I can't hate that, I must be bad. Oh, I am bad still. Kom igen, upp då. Still bad, not bad, okej. Okay. Jag är okej. Okay. Good och nice där. Det var inte så höga där. Det var inte alls höga. Ganska snäll bana där. Kom igen, super. Super, super. Där. Champion. Kom igen, om jag bara kan komma upp dit. Oj, oj, oj. Kunde ha kommit igenom med huvudet kanske, men... Inte med resten av kroppen. Vilket brukar vara huvudsaken, men inte i det här fallet. Musen ska bort. Så. Oj, nej! Vad nära. Det får ni erkänna. Men kom igen. Han vill inte genom hålet där, alltså. Där, nu. Nu. Grand. God. Ja, det här kan bli svårt. Det här kan bli svårt. Varför ligger en människa där bakom? Va? Vad händer? Alltså, om du bara kan... genom hörlet? Det är inte så svårt som det ser ut. Det är det, kanske. I don't know.
Och Bayern tog igenom där igen, fast det var inte så svårt att komma igenom, så det hade inte gjort så det är jättemycket. Så nära. Kom igen. Jag behöver bara... Där, nu. Åh, oh, där, så. Nu är det bara att åka framåt. Till målet. Tror jag. Jag vet inte. Ja. Man ska bara över där. Tänk om jag dör nu. Tänk om jag... Nej! Avsluta med sådana här impossible level. Gud vad jobbigt. Gud vad... Åh! Oh. Det här gillar jag inte. Åh! Oh! Nej, jag ska göra det här en gång till. Bara en gång till dock. Jag orkar nog inte sitta här och göra det här ända tills jag klarar det. Det kan ta tag alltså. Det kan göra det. Åh! Oh! Nej, vet ni vad? Jag orkar inte. De är inte roliga de där. Det är inte kul. Man vill göra något roligt. Minecraft quiz. Det här kan jag vara bra på. Alltså, nu ska vi se. Bara jag får några enkla frågor. Så börjar jag med... Oj, va? Vad hände där? Aj. Slow. Which does most damage? Spider, a chicken, a creeper, a skeleton. I think a creeper will do most damage. De brukar döda mig när jag inte... Oj, ice. Ice. Mina ben. Creepers can take up to 24,5 hearts or 48,5 if they're supercharged. Okay. How many item blocks can be made with diamonds? Alltså, först har man ju alla toolsen. Det blir typ 5 typ. Sen har man ju det där blocket med 6. Sen har man ju mass... Jag gissar på 9 faktiskt. Det låter som en rimlig siffra. Åh! Där. No! Nu får jag bajs i kärten. Vi vet att det där första är en creeper i alla fall. Men släpp mig! Va? What are you doing in the toilet? A creeper. Det brukar vara rätt svar där. Oj, aj. Fastna. Varför förstör man alltid sina ben? Det borde finnas en sån liten, vad heter det? Som stoppar fallet typ i slutet. Aj. Hade jag haft ben så hade det gjort ont. Only 14 things can be made. Säger du det? Det var ju ganska obvious när svaret var det. When was cactus added? Oh, aj! Det var inte det jag tänkte. Det var inte det jag tänkte gå, men... Det var rätt svar i alla fall. Ja, men då vet vi det. Då behöver jag inte göra om allt det där. Det var kul. Pogo Challenger. Tabascus, this level was made for you. Please play this level. Men jag då? Jag vill också bli spelad. Jag antar att vi ska använda Pogo-killen då. Men jag vet inte. Ännu en sån här. Det här blir sista sån här jag kör i alla fall. Jag orkar inte bara. Åh! Oh, amazing. Amazing. Åh, oh, tänk mig. Nej. Jag kunde ha tagit 2 stycken på samma där. Åh. Oh, där. Nej, kom igen. Där. Nu, så. Perfekt. Nu. Det blir bättre och bättre. Och så, tänk om jag kan göra alla där på samma gång. Eller i samma hopp. Det hade varit lite respekt faktiskt. Det får ni hålla med om. Åh, oh, jag kan inte ens klara en. Där, nu. Nej! Oh, oh. Det är så deprimerande om man åker ut igen. Åh, oh, där. Du måste skämta. Åh, oh, 2 på samma gång. Nice. Nice. Jag får försöka att inte landa på huvudet. Det gick ju inte så bra sist jag försökte med det. Jag försökte ju dock inte med det. Varför skulle jag försöka med det för? Vad tror ni att jag är? Någon idiot eller? Nej, precis. Jag är smart ibland. Faktiskt. Om du bara kan hoppa någon mat så skulle ju alla barn få mat på bordet. Det finns faktiskt barn som inte kan äta. Och så finns det ju även barn som inte får någon mat. Vilket är en helt annan sak. Men du! Alltså... De är så svårkontrollerade. Jag kan inte hoppa sådana här pogo sticks i verkliga livet, men... Okej. Okay. Jag antar att det inte borde vara så svårt. Jag har inte testat, eller jag har testat, men... Det var väldigt länge sedan. Jag ska bara hoppa hoppstylta, alltså. Shit, alltså. Det hade varit jättekul. Jag får köpa sådana här. Vad köper en sån här? Leksaksaffären, eller? Kan bli rätt kul om man väl lär sig. Men du! What? Hur?
Aj! Nej! På samma ställe med. Varför? Jag tror inte jag... orkar inte. Getting better all the time. Better. Och så hoppar vi uppåt och inte neråt. Där. Oj. Det kunde ha slutat illa. Inte den roligaste banan att kolla på det här kanske, men... så snyggt! Såg ni det? Det får ni erkänna. Det var lite respekt alltså. Nej! Oh shit. Är jag Tobaski som jag kom in hit? Det säger du inte. Okej, där. Nu så. Nej! Det där är deprimerande. Det där är riktigt deprimerande. Men det gör ingenting, för jag kommer ju sätta den här så. Oj, den här menar jag. Den här kommer jag ju sätta. Så. Nej, aj. Den, nej du. Det gick inte bra det där. Inte. Jag dör alltid i den här rutan. Jag fattar inte varför. Du skämtar. Vad hände? Jag åkte in i väggen och så flög huvudet av. Nej. Inte idag. Vad är det här då? Jag vet inte ens vad det står. Det står någonting på typ italienska. Oj, shit. What? Ska jag åka linbana med... Du, det här är inte rätt. Testa Hanna istället. Det gick bättre. Nu ska vi se. Det här kan bli intressant. Raketkraft! Jäklar! Shit, jag lever! Nej, jag missade den. Så nära. Testa det igen. Det här banan var kul. Det är lite så här oväntade grejer. Jag kan flytta bilen kanske om jag har kraft. Vilket jag inte har. Nu flyger vi över här. Gud, vad coolt att man kan flyga. Men fan. Du, allt jag begär är att du åker över mattan. Det är inte så mycket jag begärt. Shit! Jäklar! Nu! Shit! Nej! Det här var ju svårare än jag trodde. Och så, det här saktar du ner. Nej. Är det menat man ska vara den här? Det känns nästan så alltså. Oj shit, lever jag? Jag lever! Hur kan jag leva? Jäklar! Shit alltså. Vi ska klara det här. Med eller utan yxa i ryggen. Hur kan jag leva? Alltså. Det här är inte normalt. Jag lever inte. Vi testar en annan. Vi testar dig. Helikillen. Jag har inte kört någonting med dig idag. Shit. Någonting säger mig att den här banan inte var gjord för han. Okej, vi... kör med dig istället. Men alla bara fastnar. Du kan inte fastna. Jo, tydligen. Vet du vad? Vi gör så här. Innan är oss. Han har inga hjul som kan fastna. Nej, det har han inte. Gud, vad bra. Så. Jäklar. Shit. Hur ska jag komma över här då, är det tänkt? Jag tänker inte efter innan jag kör. Tomten kan flyga. Oj, shit. Han satt ju fast där, ja. Varför har de gjort så här? Det är ju jättetråkigt. Det är inte svårt att bara fixa så att de inte är under banan. Nej, jag måste nog vara farfar, alltså. Jag tror det. No. Det går bra det här om man bara får lite fart i backen. Men flyg då. Där. Så, nu saktar vi ner. Nu saktar vi ner här. Nu och så ner. Och så vinner vi. Tack ska ni ha. Det värmer hjärtat. Jag vill gärna tacka min familj, mina vänner och mina tittare för det den är slut här. Tack för att ni tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Dela videon också. Så syns vi i en annan Happy Wheels-film. Så, hej då!